Om man spelar på ett bröllop så kan man då begära fram brudparet med respektive svärmor. Och så kan man sjunga följande lilla visa för dem. En kall ruskig höst kom vinden från öst och medförde storm och dimma. Och då tänkte jag att lämpligt det var att lära min svärmor simma. I vattnet jag sänkte henne galant, om hakan jag höllna ganska bastant. När bränningen kom ur handen hon slant, sen dess har jag inte sett något. Så kan det också gå.